Det är också grejigt igen. Varmepumpa och... Lev upp till mål. Tar du på igen med... Det är bara en fyring av. I demonteringen här bromsar jag här på den här och så om jag klarar att mova upp igen. Nu lär den hänga lite. Så vi får se om det är rätt att stämpla som hänger eller vad det är för något. Nu prövde jag först och så bara tog ut här kalipern och så pumpade jag på pedalen. Men då var det bara en stämpel som kom ut och det var detta. Så då måste jag trycka in igen detta stämplet och låsa det av. Så måste jag pumpa ut det som satt fast eller det som var trägt. Och det var inte så väldigt trägt, men nog det att det är hung lite grann bremsen. Och då ser jag att det är en liten rustkant här. Så prövar jag bara att slipa lätt väck den. Och så sätter jag upp igen och så om det där hänger nog. Det borde gå bra, det var inte mycket hång. Så vi gör rent och så smäcker jag ihop igen. Då har jag skrutt ihop igen. Och det funkar så bara det. Det var alltså det nog att bara pussväck lite där runt. Får köra runt och så om det är faktiskt. Var nog, men jag satsar på det. Så ska jag ta honom ner och så finner jag en lista på vad som står igen. Bremse. Okej. Toklys. Dritt och bra. Reflex bake, det måste jag köpa. Rustram, okej. Varseltrekant ligger i bilen, reflex ligger i bilen. Blinklyset, det måste jag skifta. En timme köring, 8 fram bara för att reflexa. Tänk hur ska det alla andra gånger när jag var i vik.
traktor. Måste dräcka antireflexväst. Kära, jag måste dräcka så mycket dagar så jag. Men det är vi på nu. Bilen är stort sett färdig, rengör invändig. Det var plötsligt väldigt fin. Men det tristaste så står igen. Jag börjar skrapa väck lite. Det är nog så fint. Det är nog mer att picka upp. Och köpsändningen. Det var dyrt. Bilen kom till försalg. Jag kommer inte stå på radio här, de har ju mute allt, så får jag köra i sig. Copyright, tuller, bara fjas. Och jag står fick rör idag. Slicke ska få bygga färdig bure i stationsvagnen. Men alltid ett men. Jag tog och rydda lite när jag likväl hade picka på den då. Så jag tog och körde väck lite stål och hajvde. Och det så inte hajvde lagade mig till lite av hyllor där. Men helt lust och så lager mig egentligen rol på hela väggen här. Möjlighet att lägga in stål och sånt. Nu ska jag ta och så flytta skicklig in i pickupen. Nej, ta hoen. Det har alltid tog ut då
alt. Ikke alt, det er så låg igjen. Så skal vi få inn i en sånn her... Litt en sånn, men... Må ha litt lyd. Hvis ikke det er nok, så... Skal jeg vel alltid klare å finne... Par tollere her, eller... Etter sånt, så... Skal lage lyd. Det er egentlig akkurat for lite av denne garasjen. Den er planta fram i et hjul her. Men det går. Husker alle tidligere ganger jeg skulle lage en fått inn anlegg og legge bak strømkabel. Så jeg har alltid spørt hva jeg skal ta gjennom. Men nå jeg kom til at det bare finnes en plass å bore. Så setter du inn i en sånn her. Så er det tett. Det selger jeg overalt. Skikkelig gjennomføring. Står til og med, ja det ser ikke du, men det står IP67 på den. Det er bra. Se om vi er ferdig. Sånn. Nå på plass. Da er det bare å stikke inn i kabelen. Så er det bare å legge kablene langs med lista hele veien bak. Så får vi strøm. Nå fikk jeg på plass denne veien. Enda opp med mot snur denne veien for å få noe lyd. Fram i det hele tatt. Jeg følte bare lyden vårt igjen i bagasjerommet. Det var helt snodig. Vi kommer igjen og skal se på pick-upen fra Hemsedal. Så hvis jeg ikke tekner med seg hjem igjen, så blir jeg veldig overrasket. Men nå må jeg hamme med maskotten min. Han her er flyttet fra bil til bil i... Ja, det var før jeg kjøpte mus første gangen, så det er noe. Sikkert 12 år siden, i hvert fall. Så han må vi ha med oss. Borti. Ta hoen. En ny midlertidig hjem. Frem til vi får oss en ny pick-up. Da ble han faktisk solgt pick-upen. Og... hva jeg skal kjøpe mer, jeg vet ikke, men... tror ikke det blir noe akkurat nå. Kanskje det blir noe spennende. Jeg har en plan om å... sveise ferdig... buksene fremme nå, i dag. Før jeg skal begynne på litt antageligvis snikkerarbeid. Jippi! Men hvis det skal bli noe episode denne veka, så må jeg begynne.